Ja, nej, det är fredag eftermiddag. Jag har nyss avslutat jobbet och är hemma och sitter vid min dator och ska ta lite fredagkväll. Och så ringer det på dörren och jag går och öppnar och två killar står utanför och frågar om det är jag som är Jimmy. Och när jag svarar ja så blir jag misshandlad ordentligt. Så det är kort och stora dag. Var de maskerade eller vet du, såg du vilka det var? Nej, jag känner inte igen dem och allting går väldigt fort. Alltså, jag hinner inte ens svara ja på frågan om det är jag som är Jimmy. Så kommer första slaget och sen har jag två killar som besinningslöst pepprar mig med slag, framförallt mot huvudet i min hall. Så att det går väldigt, väldigt fort och det hela är över på bara ett par minuter som mest. Liksom, så jag lyckas mitt i allt detta liksom bestämma mig för att skydda mitt liv, så jag måste få ut dem i lägenheten. Så att jag ser också till att jag inte ramlar i kull, vilket hade varit lätt. Jag blir helt överrumplad naturligtvis. Men jag är lite större än dem till kroppssida, så jag lyckas ändå uppbåda någon slags kraft och få ut dem i trappen igen. Och det jag också skriker hela tiden och undrar först vad det är för någonting de gör, och sen ropar jag på hjälp hela tiden. Och jag märker att jag blöder väldigt kraftigt från huvudet och jag är ju helt liksom, i chock naturligtvis. Men jag lyckas ändå ha den kontrollen att jag lyckas få ut dem, och då efter ett tag så springer de antar att de inte vill bli påkomna av någon annan då, och sen så strax därefter så öppnar grannen som bor på samma våningsplan, öppnar sin dörr, och det är också han som ringer polisen och ambulans. Det var så du kände att det var en fight för livet där? Ja, absolut, alltså med den besinningslösa misshandel som de utsatte, framförallt, och det våld de använde mot mitt huvud och baksidan av huvudet framförallt, det är... Du kan inte göra det kraftiga våldet utan att försöka döda någon. Det går liksom inte att... jag har enligt läkarna haft en änglavakt som inte har fått några frakturer eller inre skador. Så, utan det är tillräckligt mör ändå. Liksom, så, men det är klart att det är absurt. Det är svårt att sätta ord egentligen på det. Och var med tillhyggen också? Alltså jag vet inte, jag uppfattar inte det. Jag uppfattar att det är knytnävar, men enligt läkarna säger man kan inte orsaka den typen av skador utan tillhyggen. Så att det får väl utredningen utvisa, jag har ingen aning. Ja. Det går väldigt, väldigt fort. Det är en absurda minuter i mitt liv, kan jag säga. Jag är ju självklart i total chock. Liksom. Det är ingenting jag har förväntat mig från någon del av mitt liv, allra minst mitt ideella idrottsliv. Liksom. Hur har dina tankar gått nu efteråt då? Vad är det som framförallt har snurrat runt i skallen? Alltså det är på massa olika tankar självklart och massa olika känslor som dyker upp. Alltså dels liksom det rent mänskliga, att det ens finns personer som är beredda att utöva den här typen av våld mot en annan människa oavsett skäl. Men sen klart också att det spontana är ju vad har jag gjort för att förtjäna den här behandling. Det här är ju inte ett slumpmässigt dåd. Det är ju inte så att man har plockat första bästa på tunnelbanan. Man har sökt upp mig i mitt hem och frågat efter mig personligen. Och det är en skrämmande känsla och tanke. Jag har inte, det här förändrar mitt liv från nu. Alltså jag har inte landat för 5 öre, kan jag säga. Och vetskapen om att det samtidigt var vänner och kollegor till dig som utsattes för samma sak och flera som det var planerat att det skulle hända för, hur arbetar man med det? Ja, bra fråga. Nej, det visste jag ju inte då. Alltså jag visste ju inte att det drabbar någon annan än mig då, när det händer. Jag var omedveten om att det hade drabbat en kollega då i föreningen. Hamnar ju liksom i, förutom att självklart jag är i chock och har väldigt ont och jag blöder väldigt kraftigt från huvudet och så, när jag pratar med polis och ambulans och så är det klart att jag är ju i ett existentiellt liksom vakuum. Jag undrar, men varför händer det här? Jag har liksom inte den typen av liv som gör att jag umgås inte med den typen av människor. Jag har inte det jobb eller de fritidsintresse som skulle kunna göra att jag ska hamna i den här typen av liksom skottlinje. Jag visste ju inte ens att det var basketrelaterat liksom, eller att det hade med mitt engagemang i Akropol att göra. Förrän jag förstod sen när jag kom till akuten att det var en av våra coacher också som hade fått samma behandling på samma sätt i hemmet inför hans 4-åriga son. Så att det... Men vad är det som du tror då, med ditt arbete i klubben, som gör att det går så här långt? Nej, men det är det som är det sjuka, för det finns ingenting i det vi gör i vår klubb som skulle kunna föranleda detta. Det vi har att hantera, och jag i min roll som ordförande eller ledarna i våra lag, det är ju naturliga eller föreningshändelser. Alltså, det kan vara konflikter, små saker eller att man inte är nöjd med sin speltid eller att
Det, alltså det kan vara, alltså, alla föreningar tror jag, oavsett sport, har med det att göra. Det finns liksom att man hanterar den typen av saker, och det gör vi också. Och ingenting av detta kan med någon slags sans och vett har lett till att man försöker ta livet av mig. Det finns inte. Vi är inte en sån förening. Vi är inte så, alltså, det här är inte, vill jag säga, en intern konflikt. Det här är en attack mot oss, mot allt vad vi jobbar för. Det är helt galet egentligen. Samtidigt som det blir så personligt så dras ju klubben in i det här också. Hur ser du på hela den här soppan som det genererar? Alltså det är därför jag ställer upp på den här typen av intervjuer, alltså, och säger detta, för att det här är inte Akropol, det här är en attack mot Akropol, det här är inte vi. Alltså vi jobbar ju för, och de flesta ideellt, med att skapa möjligheter för kidsen ute i Rinkeby och omnejd att spela basket. Och i fallet med vårt damlag i ligan så handlar det om att de ska ha samma sportsliga möjligheter som lag från andra väl bättre medlade områden i Sverige. Och vi har Sveriges bästa rullstolslag, och vi har mycket liksom bra som vi sliter för, men det är ju ideellt arbete. Och jag gör det för att jag älskar basket, jag gör det för att liksom jag brinner för det här. Jag har inga fiender i detta, utan sen kan man ha olika syn i vissa frågor, och det kan vara rivalitet mellan klubbar, det kan vara att man har synpunkter på domarna eller så, men det är kärlek, alltså, och det är också det jag möts av efteråt. Alltså, vi har fått otroligt mycket stöd ifrån alla i basket-Sverige och även idrottsligt, och det blir lite politiskt och så liksom. För det här är inte, det finns ingen rimlig förklaring. Sen har vi självklart fått redogöra för polisen om vad har hänt i klubben och närmaste tiden innan, och det har vi redogjort för till polisen, och sen får ju de utreda om det är något av det som skulle kunna få att någon har fått den här typen av tankar och flippat och skickat liksom lejda gangsters på mig och min kollega. Men jag kan inte förklara det, och det är faktiskt det tuffaste, för jag tycker inte att det här, att jag förtjänar den här behandlingen av någon liksom, så. Jag är inte en sån person. Men det, enligt din kollega och vän, antar jag, assisterande tränaren Ali, så kunde han tro sig i alla fall ha aning om vilka som låg bakom, även om kanske inte visste exakt vilken händelse som har triggat det här. Har ni fått prata med varandra om det här och lyckats bena ut någonting? Nej, men alltså, det är just det att vi kan inte, det finns ingenting av det, och inte ens det som Ali har hänvisat till kan liksom med någon slags rim och reson ha lett till detta. Alltså det finns inte. Sen, utan det Ali har gjort är ju spekulerat i, eller, och det har vi självklart gjort i polisen, att ja, men finns några diskussioner som har liksom varit överhuvudtaget i föreningen på senare tid, och det finns några sådana liksom diskussioner vi har tagit liksom, som med spelare eller med någon leverantör eller så. Det finns, och de har ju redogjort för, men jag kan inte säga att det finns en teori och den kör vi på liksom, så, utan det jag har, för som sagt, innan jag träffade Ali på sjukhuset så hade jag ingen aning om att detta handlade om basket eller att det var kopplat till Akropol. Och det för mig är det fortfarande overkligt att någon kan liksom använda vårt engagemang där, och det vi försöker göra, det ideella jobbet jag lägger ner liksom på, till att liksom att det ska vara något som förtjänar att jag ska mista mitt liv. Jag kan inte, det är svårt att få in faktiskt. Hur tror du föreningen kommer påverkas utav det här? Svårt att säga, jag hoppas ju, alltså, vi får så otroligt mycket stöd, och jag har fått också alltså hela föreningen har hört av sig, hela damlaget kom till akuten i fredags och stöttade, och hela, alltså, även runt omkring föreningen, alla omliggande föreningar, förbund och alla hör av sig och vill hjälpa till, och vad det blir, det vet inte jag. Jag har nog lite nog med mig själv just nu, om jag ska vara helt ärlig. Men däremot så vet jag att det finns idéer om att använda kanske en kommande match nästa helg mot Salén från Uppsala till kanske en manifestation mot våldet eller så. Men om det blir så, det får någon annan bestämma och verkställa. Jag hoppas att man använder det här till något gott. Och jag har sagt till de oroliga spelare som är från klubben och tränare som har hört av sig, att se till nu att det här inte drabbar klubben i övrigt. Det är tillräckligt illa att det har drabbat mig och drabbat vår tränare och hans familj också, som vi fick bevittna den misshandeln. Det är tillräckligt illa. Det låter inte förstöra mer. Så. Det räcker nu. Så. Hur tror du det kommer påverka ditt engagemang framöver? Det kan jag inte svara på. Kunde jag ge ett svar skulle jag göra det. Jag vet inte.
Det skulle vara lätt att säga, ja, nu tänker jag vara starkare än någonsin, och så skulle jag ljuga. Jag är inte det. Jag är rätt skör just nu. Jag är rätt sargad så, psykiskt. Man har brutit sig in i mitt hem och förgriper sig på mig, och det hade varit illa nog att få inbrott eller att bli misshandlad random på stan, och nu har jag blivit båda och liksom, så man var ute efter mig personligen, och jag har sagt det till klubben, jag är beredd att ta fighten för klubben liksom, har jag gjort sedan jag började, men det här var kanske lite överdrift då liksom, kan man tycka. Jag måste ta mig en fundering. Jag måste se vart polisutredningen landar också. Känner du dig säker idag? Nej, det gör jag inte. Självklart inte. Så det gör jag inte. Det här vänder upp och ner på hela min tillvaro. Det gör det. Hur mår man som person och hur rädd är man efter något sånt här har inträffat och man vet att förövarna inte har gripits? Ja, jag tror du svarar på den frågan själv. Alltså det är klart att det går inte att sätta ord på det faktiskt, det jag känner. Och jag är ju inte först, vi är ju inte de första som drabbas av en sånt här dåd, så jag hoppas ju att det finns ett professionellt stöd nu. Så det har inte kommit än, men jag hoppas att det kommer här snart, så att man får prata med någon som kanske kan leda mig rätt. Jag vet inte hur jag ska liksom, jag vet inte vad som är nästa steg för mig personligen, hur jag ska hantera morgondagen, när jag ska komma hem igen, eller jag vet inte. Det här övergår min förmåga att, liksom, så att liksom, projektleda, om man får använda uttrycket. Alltså, det är sjukt. Det är. Du säger att du inte är först, och det kanske inte är så, men oftast så kanske är folk som har lite heads up på det och är engagerade i mer andra typer av verksamheter, inte ideell föreningsverksamhet på det här sättet. Mm. Och där kanske ni är först, och det är väl det som gör att det blir extra skrämmande och extra stort också. Hur kommer du arbeta vidare nu bara för att landa i det här rent personligen? Alltså, jag har sagt så här att när det har kommit en del förslag om vad man skulle kunna göra, antivåldsmanifestation eller såna grejer. Jag kommer inte kunna ta aktiv del i det, i alla fall inte som jag känner just nu. För just nu så behöver jag ta hand om mig själv. Men jag hoppas att andra gör det. Det är många som erbjudit sig, och hoppas att man också liksom tar den chansen att göra någonting bra. Jag är inte i stånd att göra det. Jag känner mig så pass sargad faktiskt. Det finns säkert andra ord också, men jag är inte. Det skulle vara fejk. Jag måste få laga mig själv framförallt. Alltså, fysiskt så kommer jag bli hel, det vet jag. Det är redan på bättringsvägen. Eller psykiskt har jag en resa att gå, tror jag. Så. Vilka skador dokumenterades hos läkaren? Det är framförallt skallskada, eller mot bakhuvudet. Jag har fått sy på flera ställen och har ett antal till jack som de har tejpat. Och jag har också fått tagit emot mycket slag. Jag har skyddat mig med armar och händer och så. Men det är ingenting brutet, ingenting mer skadat. De har också gjort undersökningar av mina organ. De har gjort en sån här kontraströntgen för att se så att inte någon njure eller något annat har fått en. Jag fick ju smällar också mot överkroppen i övrigt. Men det är ingenting som är farligt så, utan jag har fått en ordentlig hjärnskakning och jag har ett antal stygn att plocka av med tid. Jag ska ta det lugnt ett tag nu då, men det är där. Fysiskt så har jag kommit undan med ren och skär bonröta, som läkaren sa, som sydde mig liksom så, för att det är så pass kraftigt våld som används liksom så. Och det är ju så jag känner också i situationen, att det här är inte, de är ute efter att sänka mig helt och hållet. De är ute efter mitt liv liksom så. Det är också där jag hittar kraften att stå emot. Men det är helt absurt. Vad säger polisen? Du har varit och träffat dem och lämnat fullt vittnesmål. Och vilka förhoppningar har de på att lösa det här? Ingen aning. I våra samtal så är det jag som lämnar information och de tar emot. Det är den gången. Jag har inte heller frågat efter. Jag tror inte heller att de tänker säga något till mig innan de har färdigt. Jag tror att de samlar nog in så mycket information de kan från alla som skulle kunna veta något. Men jag vet ingenting. Det är därför jag inte sitter här och spekulerar heller. För jag har ingen aning liksom, så vad de kommer fram till. Utan det får de svara på. Jag hoppas att alla som kan hjälper dem. Ifall man vet någonting. För det är det viktiga. Det är prioritet för mig. Förutom självklart min egen hälsa. Det är att man ser till att det här får en lösning. Och att man kan sätta de här bakom galler. Slutligen då. Det finns ju stor risk eller chans eller hur man ska uttrycka det, att det är någon som du har arbetat med inom klubben som också kan vara bakom det, om det är klubbrelaterat.
Hur får du det att tänka? Nej, men det kan inte vara någon i klubben. Det kan verkligen inte vara någon i klubben. Det här är en attack mot klubben. Alltså det här är inte, alltså, och ingenting av det som vi har kunnat redogöra för av liksom diskussioner som har varit på i hantering av olika frågor de sista tiden, så är det ju, det finns ingenting av detta som skulle kunna rättfärdiga det här alltså internt i klubben, utan det här är en attack mot oss som är helt absurd, så, och det så att jag har inga som helst problem. Jag litar helt och fullt på alla mina alltså vänner och kollegor och spelare och coacher och allt annat i klubben. Det är inte därifrån det kommer. Det är någon som har fått någonting om bakfoten och sen agerat utifrån det på ett kriminellt och helt besinningslöst sätt. Och det, jag vet inte vad det, alltså jag är lika nyfiken som alla andra och vet vad det som ligger bakom detta faktiskt. Nej. Vad det som kan få att man vill liksom försöka ta mitt liv när jag jobbar ideellt i en förening i Rinkeby. Jag förstår inte liksom den kopplingen. Så det har inte med oss att göra egentligen. Så. Det kan inte ha det. Alltså internt menar jag. Det är inte en intern konflikt det här. Jag tror att klubben på något sätt kan gå stärkt ur det, att det här kan vara början på något nytt, så att säga, att det kan vara till hjälp framöver. Alltså jag hoppas ju det. Så klubben är Akropol inne i ett spännande skede, alltså om man bortser från det här då. Det är för att vi har liksom gått upp med damerna i ligan och vi märker att vi har fått en oerhört tillströmning av unga ungdomar som vi börjar spela just därför. Så. Det var liksom ett av skälet att vi gick upp, att vi ville liksom få en ny start i föreningen lite grann, och det har vi fått så här långt och det känns väldigt, väldigt bra. Men det är klart att vi alltid behöver, alltid från ledare till sponsorer liksom, så jag hoppas ju att liksom det jobbet kan fortsätta, att inte luften går ur klubben, för det skulle vara så otroligt tråkigt, inte minst ungdomarna som vill spela basket i Rinkeby liksom. Det är därför jag är aktiv, därför alla andra är aktiva liksom. Vi vill ju ge den möjligheten. Själv har jag liksom inga basketambitioner på plan, utan det var länge sedan, men jag vill ju att andra ska få det, inte minst i ett område där det kanske inte är naturligt att man får det annars liksom. Så jag hoppas att det inte drabbar. Det är klart att alla är i chock, det är klart att folk är ledsna och oroliga och man undrar vad som händer och behöver man vara rädd själv och sådär, och det därför är därför också viktigt att polisen får komma i mål med det här, men jag hoppas inte att det drabbar oss. Och jag tycker också att det som jag har fått höra från andra delar av både lokalsamhället och andra föreningar och från förbundet, jag hoppas att det finns ett stöd och jag hoppas att det kan hjälpa oss då, hjälpa klubben. Så. Sen om jag är en del av det vet jag ju inte än. Det måste jag ju fundera på när jag har landat lite, och det är jag långt ifrån idag.